det där. What? Fan, vad äckligt. Hallå, vänta. Slut. Alltså, lägg av. Det här är det sjukaste jag sett. Men alltså, 1200 spänn. Seriöst? Man borde typ nej. Lära dem en läxa. Det är så jävla dyrt. Det är så. Men lägg av. Men vadå? Vadå? Det är fett kul. Det är faktiskt kul. Nej. Jo, det är lite kul. Ni två, nej. Nej. Du vågar inte. Alltså. Jo, men kom igen. Nej. Vadå? Vadå? Nej. Det där är en fett dålig idé. På riktigt. Alltså. Men vadå? Det kommer nu. Det kommer nu. Alltså, shit. Du är fast sjuk. Ja. Saknat det. Saknat det. Du är så jävla fin, vet du. Jag fattar inte min. Så jävla oskön, helt ärligt. Så jävla, så jag var hungrig ens ut. Jag försöker checka upp henne. Varför att du inte får någon brud ska vi posta oss hela tiden. Vad vet du om det? Vad vet du om det? Hey, mannen, alltså, shit. Alltså, bara för att jag inte strular med din brud behöver inte det betyda att jag inte hånglar alls. Oj, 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 oj. Någon lite osäker. Du skulle bara veta. Ska vi dra då? Men du ska stå där hela dagen. Ja, vi är taggade. Ja, men fan, det är klart att det ska kännas. Okej. Okay. Vi kör för vi. Där, där. Ge mig en tal. Det är noga med. Jag kan träffa nu. Oh, shit! Ja, snyggt. Jag trodde du var kändes tålig. Jag blev mes. Ska du med mig köra, eller? Nej. Det är fett kul. Oh. Men är det skönt? Ska de vara med? Varför inte? Jag vill vara med. Nej. Hallå? Jo? Jo? Men nej, du ska inte vara med. Nej, du ska inte vara med. Hej, kör med. Låt mig vara med. Aldrig i livet. Sluta hångla om ni istället. Kör. Vänta, Johannes. Kör, eller? Det är bra. Det var bra. Länge sedan. Kör. Det var bra. Det var bra. Bra. Hejsan. Alexis. Kör. Hej. Alexis. Kör. Albin. Hej. Alexis. Alex. Jag känner igen dig från någonstans. Mm. Tar du 173? Ja. Ja, kanske där. Alla, ska inte du vara med? Ska inte du vara med? Fan! Nisse! Nisse! Det är mycket bättre själv. Nu ska du lära dig köra. Shit, shit, shit. Kom igen, kör nu bara. Så ja. Back, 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 back. Aj! Det var svin. Okej, ge mig den. Men ni skärp. Nej, men vadå? Det var ju hon som körde. Ja, men jag körde. Alltså, var din tur då? Jag körde. Du är med min lek. Man leker med alla. Låt mig. Du ska inte vara med. Kan du vara med? Jag tror att du ska vara med. Men för att det är kul. Du kommer få ont när den här fick gå sönder. Men lägg av. Nej, vi. Sluta. Sluta själv. Hon bara låter nu. Vad gör du? Kör. Alltså, så jävla oskönt. Alltså, fakta. Alltså, det är ju ett sjukt spel. Ja. Shit. Ni gillar väl du, eller? Alltså!
Va? Johan? Nej, men va? Jag tänkte. Nej, men alltså. Vadå? Nej, jag vet inte ens vad han gillar. Men vadå, hur vet du det? Så här, vadå, när han... Det var ju gulligt. På riktigt. Du är sjuk i huvudet. Alltså du är typ den stördaste jag känner. Alltså det är helt... Men gud, jag var på taget! Wow. Vad hände här? Vad ska du med den till? Alltså, vad är det där? Inte fan vet jag. Ska jag visa er? Jesus Christ. Nej, det är lugnt alltså. Du kan nog ta den där. Jag tror inte du vet hur den ska användas. So fuck you. Ja, men kom nu. Jag vågar ändå inte. Jag knullar hellre dig istället. Va? Alice, du är fan sjuk. Här, Saki. Riktigt jävla sjuk. Men då blir du sur nu. Kom. Här. Jag vill bara höra dig stanna. Är det med jag spelar sprit? Har ni sett alla brudarna som är borta eller? Alltså, vad fan är det? Nu, det är kväll, morsan. Kom igen nu. Fan, tack efter det. Åh, shit alltså. Fan. Har du cigen? Fuck you.
Girls should be girls, they are telling me. I'm not sure what that is all about, 'cause you got that one kind of energy. Don't you ever let your power drown into what people want you to be. Fuck all the others, go let them worry. Boys will be boys, they are telling me. But do you promise not to let me down? What's up with you? What's up with you?